Det är ju påsk den här veckan och det är väldigt många resor som är fullbokade när det gäller flygresor utomlands. Och det är ju inte avrådan enligt EU till alla länder, men det är fortfarande en pandemi. Och trots det så är det väldigt många som väljer att resa utomlands. Och då har vi också kollat att det är väldigt många som har dålig koll på vad som gäller när man kommer tillbaka. För har man varit utomlands så rekommenderar Folkhälsomyndigheten att man ska testa sig. Och man ska sitta i frivillig karantän i en vecka. Men det är ju frivillig karantän och man får inget stöd för att vara hemma. Och kan du då inte jobba hemma så ska du då uppmanas vara hemma från jobbet obetalt. Och hur många är det som har koll på detta? Ja, precis. Det är ju frågan då. Så att det är väldigt många som har dålig koll på vad som gäller och kanske då inte följer det helt ut. Och Försäkringskassan får väldigt mycket frågor kring det här inför påsk nu. Så det är det på det vi har. Jag tycker det är speciellt. Alltså. Men, ja, det är ändå en pandemi.